Jag läser ur profeten Jesajas bok. Natten ska vika där ångest nu roder. Det folk som vandrar i mörkret ser ett stort ljus. Över dem som bor i mörkrets land strålar ljuset fram. Du låter jublet stiga, du gör glädjen stor. De gläds inför dig som man gläds vid skörden, som man jublar när bytet fördelas. Åket som tyngde dem, stången på deras axlar, förtryckarens piska bryter du sönder, som den dag då Midjan besegrades. Stöveln som bars i striden och manteln som fläckats av blod, allt detta ska brännas, förtäras av eld. Ty ett barn har fötts, en son är oss given. Väldet är lagt på hans axlar, och detta är hans namn. Allvis härskare, gudomlig hjälte, evig fader, fridsförste. Väldet ska bli stort, fridens välsignelser utan gräns, för Davids tron och hans rike. Det ska befästas och hållas vid makt. Med rätt och rättfärdighet, nu och för evigt. Herren Sebaots lidelse ska göra detta. Thank you.
Nu är alla ljusen tänt och nu ska vi sjunga. Nu tändas 1000 julljus. Vi ber om förlåtelse tillsammans. Jag överlämnar mig till dig, Gud, med allt det jag bär på. Låt din son födas i mitt hjärta. Genomlys mitt mörker. Befria mig från allt som hindrar mig att vara sann. Förlåt mina felsteg och min brist på lyhördhet. Berör mig med din kärlek. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Vi sjunger psalm 114, Stilla natt. Thank you.
läser Lukas evangeliet, andra kapitlet. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nasaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda, och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och la honom i en krubba, eftersom det inte fanns någon plats för dem inne på härberget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem och Herrens härlighet lyste omkring dem. Och de greps av stor förfäran. Men ängeln sa till dem, var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje. En glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem han utvalt. När änglarna hade farit upp till himlen sa hedarna till varandra. Låt oss gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss veta. De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde detta häpnade över vad herdarna sa. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var så som det hade sagts dem. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Oh, yeah.
så ser ni en bild. På framsidan av agendan så ser ni en bild utav Paul Gauguin från 1896. Och Gauguins hälsning till oss, som han ger oss, tänker jag, i den här bilden, den är: tänk om Jesus är någonting helt annat än det vi väntade oss. Ja, jag tror att det är den hälsningen som Gauguin vill ge oss med den här bilden, där han låter Jesus födas på Tahiti av alla ställen, och där Jesus barnet får tas om hand utav en infödd kvinna. Maria ligger kvar i sängen i bakgrunden, helt utslagen. Och sänggaven där i bakgrunden, den formar liksom en gloria över hennes huvud. Ser ni det? Att det är som en gloria i den där sänggaven. Och det är istället den där namnlösa, infödda kvinnan i förgrunden som Gauguin fokuserar på. Hon håller Jesusbarnet i famnen. Och även runt Jesusbarnet så anar vi en gloria runt hans huvud. Barnet är helt utslaget. Maria är helt utslagen. Det ser med andra ord ut som en vanlig födsel i Tahiti. Och ängen till höger i förgrunden där, han är ju helt grön. Och den där ängen liknar dessutom den där infödda kvinnan. Och det bryter ju helt med våra föreställningar om hur en ängel ska se ut. Och Gauguin, han bröt totalt med den europeiska traditionen av en lite småmullig eller småfet Jesus som föds av en helt oberörd Maria, som var så vanlig på den där tiden. Och det är ju just det som är poängen med julevangeliet, som Gauguin fångar i den här bilden. Gud blir människa på riktigt. Och Gud ser inte ut som vi tror. För det är ju det som är julens budskap. Att Gud kommer till alla människor. Till hög, till låg. Till Tahiti. Till Betlehem. Till Karlstad. Och hem till er som tittar på den här gudstjänsten digitalt just nu. Till dig och till mig. Med alla de glädjeämnen. Och alla de sorger. För det vet Gud, att vi bär på sorger och saker som skaver i våra liv. Inte minst under de här coronaperioden som vi har haft. Men Gud ser allt det där som vi bär på. Och ganska ofta så möter vi Gud på oväntade ställen. Jag tror det är det Gauguin vill säga. Det är som att han vill säga att det spelar ingen roll om Jesus föddes i det där stallet för 2000 år sedan i Betlehem, om det inte spelar någon roll i våra liv idag. Jesus visar sig i vardagen, oavsett om det är i Tahiti, i Betlehem eller i Karlstad. Och han är mer mänsklig, han är mer lik oss än vi tror, samtidigt som han är betydligt mer olik oss, betydligt mer annorlunda än vi tror. Och Gauguin, han visste vad han målade. Han var svårt sjuk och deprimerad när han gjorde den här bilden. Hans äktenskap var i upphällningen. Ekonomin var i spillror. Samtidigt som han skrev den här, som han målade den här målningen, så skrev han ett brev hem till Frankrike där han skriver: det finns ingen anledning för mig att sälja den här, för det är ingen som vill ha den. Jag är helt utblottad. Men även för Gauguin fanns det nåd. Även för Gauguin fanns det hopp. Och även för Gauguin föddes Jesus. För Gud bryr sig inte om och ser inte till vad vi till synes vara i andras ögon. Om vi har gott rykte eller inte gott rykte.
om vi har det bra ekonomiskt eller inte, om vi är från Tahiti eller Karlstad. Gud ser till vilka vi är. Och framförallt, Gud vill oss väl. Det är julens budskap i ett nötskal. Gud vill oss väl. Det grekiska ordet evangelium betyder just glädjebudskap. Julens budskap är ett glädjebudskap till såväl Gauguin som till dig som till mig. Och nu är det ju så att det är jul. Ni har kanske noterat det ni också. Och därför så vill jag ge er en julklapp. Jag brukar ju göra det, har en ovana att göra det. Jag har gjort det varenda år som jag haft julnattsmässa. Och jag vill inte vara sämre i år. Så att när ni går ut sen här, när gudstjänsten är slut, så får ni, om ni vill, ta en bok gratis som finns på vänster och höger sida som heter Andra krönikeboken. Den kom ut i somras. Bara att ta gratis. Och du som följer oss via streamad tv, du kan komma in till veckan så ligger den här i vapenhuset. Bara att ta. Oavsett det, glöm inte bort evangeliet i den här texten och i den här bilden. Gud vill oss väl. Och Gud kommer väldigt ofta från det oväntade hållet. God jul. Amen. Thank you.
Låt oss be tillsammans i vår kyrkas förbön. Gud, vi tackar dig för allt gott som vi får i våra liv. Tack för ytterligare en jul med det glada budskapet om din stora gåva till oss. Din egen son, att bli vår bror och vår vän. Och efter att vi har hört det här glada budskapet så ber vi om en god jul. Där inga dörrar stängs för de som behöver husrum och tillhörighet. Där barn skyddas från de som vill utnyttja och förfölja dem. Där vise män och kvinnor tar plats. Där rätt och rättvisa behöver värnas. Där vår gudstjänst här i natt blir en krubba. Vår kyrka blir ett stall. Och ryktet blir verklighet att Kristus kommer till oss och finns mitt ibland oss. Allt detta ber vi om i Jesu namn. Amen. Och vi sjunger psalmen 113. Låt oss be tillsammans vår Herres bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss.
och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänd sitt ansikte till er och giv er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.